Ja, nu har vi börjat. Har vi? Nej. Vi behöver verkligen packa. Det är oavsett fel. Men nu är den borta. Ja, ja. Ja, direkt en fan för att vi skulle spela vårt lilla hus. Det var inte jag som slog en låt. Nej, ska jag med? Så, hallå. Ja, jag filmar nu. Men ja, kortfattat så är det samma server som innan. Det var bara det att vi nu har hittat en plats att bygga huset på. Som vi redan har. Oj. Ja, men då får vi bygga ner det så att det ska bli häftigt. Vi måste ha en... bygga ner igen? Nej. Nej, men nu gör jag typ källor och så. Borta! Nej, men är det borta? Så ska vi hoppa här. Man känner mig som en kanin. Då ska vi se så en blind som en döve. Oj, där har vi en skit va? Så har vi... Men varför har vi inte ens krut? Himlen har dödat två skjuter, men den ena såg ni inte. Utan att få något krut. Så huset är färdigt. Oj, det var. Ska vi slå honom? Nej, det gör vi inte. Det är joakim.se. Nu har jag satt dit lite facklor. Nej. I taket behövs inga facklor. Ja, men det är för, ja, men jag tyckte att det var för mörkt. Det var lika mörkt som i en biograf innan de startade filmen. För mörkt, jag vet inte. För mörkt. Jo, det tyckte jag. Så. Det är bara att göra... Ska vi ett rum med trappgång ner till där vi ska mina? Nej, inte i huset. Nej, men då gör vi, nej, nej, men då gör vi väl en gång. Så man har rätt förlundelse till det. Vad gör du? Hajar du huset? Gör inte. Ja, men vadå, vi kan göra en dörr här så kan vi ha en dörr till, till nedgången till... Vad finns det då då? Men det blir inte fint. Va? Nu vill de... Jag vill ingen kunna vänta... Det blir ju inte fint. Vänta, var du har arbetsbänken? Ingenstans, jag har ingen arbetsbänk. Då ska vi göra... Men jag ska visa här. Det blev väl inte så fult? En gruva tycker jag inte vi sa där. Nej, nej, men det stör, förstör ju inte huset. Alltså det här är ju där vi bor, så kan vi ha ingången där. Så kan vi ha en ingång här, så kan vi ha en trappgång ner. Så är den så står den i direkt förbindelse till gruvan som man ser begå sig där långt. Nej. Hjälp, jag har blivit insängd. Och det värsta är att det finns nationella prov här inne. Som jag måste göra, annars kan jag inte ta mig ut. Oj, här var det vitt.
allt av kläder. Men gud! Det ser lite konstigt ut med ett hus som flyger i luften. Vill du bygga ner det? Så ser nej! Varför inte då då? Nej, herregud. Men varför inte då? Bryr du inte om det ju. Ja, men varför är du emot dig nu då? Bryr du inte om det. Men varför är du emot dig? För att jag kanske vill ha det där. Men om vi fyller i så kan vi fylla i ett rum här också. Vi kan bara ställa jord under. Var? Under det är nu. Nu men ser det inte snygga ut med trädet va? Alltså, nu, för jag tänker, för då ser väl... Vänta. Det ska vi. Nej, har jag sagt det? Ja. Nej. Du har ju det du sa. Nej, det sa jag inte. Jag sa att man skulle fylla på med trä neråt. Så att det inte skulle flyga i luften. Okej, det var jag som hörde fel då. Ja. Du får ju att man blir död på sistone. Nej, så är jag. Inte. Men ska jag. Så ska vi bygga... Fängelsättet där man får matchen att prova. Oj. Tack så mycket. Ja, men det var det. Man måste ha mer trä än så. Nu ska vi se här, då ska vi leta efter trä. Och Tarzan kanske, om vi ser honom också. Sen har vi älvan, men vi behöver inte mer. Då ska vi se. Här har inte jag sån här... Vår trädflö. Okej. Va? Ja. Hur dog du? En som dödade. Men varför? Var han på kreativ? Ja. Men du himla fuskar heller. Jocke, slå honom innan. Jocke, slå honom innan. Han drog ju mig. Ja, men Jocke, slå honom innan. Nej, det är ingenting. Jag gjorde bara sista. Då ska vi säga så har vi inte inget med döven. Åh herregud! Men det här är de andra ska jag dö. Var det där nere tror du? Är det bara sluta nere eller? Kan du byta över till sjö att vi ser vi går ner och kollar det? Var är du? I skogen. Nej, men kom, ser du mig? Jag hoppar. Du kan rida. Ja, så går jag ner där. Där finns det sopphål. Jag vågar inte hoppa ner där, för du vet att jag får survive. Nu ska vi se här.
Det var masse kister bare. Ja, det fanns jo ting å holde i gang. Uppnaven går det inte. De är skyddade. Ja, om man öppnar dem så får man en hel näven där nationella prov i handen. Man måste klara dem. Annars kan man inte gå därifrån. Så hör man till en sån här lärare som säger när man... Nu vet du, när det kommer fram en tjuv Minecraft och vill skära en saker. Mm. Man inte kan, kan man inte ordna så här musik så här, så fort någon försöker sno ens saker i kistan så kan uppspela sig upp en viss musik. Nej, det går inte. Men om det hade gått så hade vi ju valt Jönssonliga musiken. Det finns så där roliga skyltar på Facebook som där det är någon som har tagit kort på en parkeringsplats. Det står en skylt där det står ta ut dina saker innan tjuven gör det. Men det är faktiskt riktigt bra. Nej, den är riktigt dålig. Nej, men... Nej, men gud, nu fick man nästan den låten på hjärnan. Ja, det är väl så då. Jag tar ju... Vad gör du? Du står... Vad gör du? Eller jag kan inte lägga den ändå så att jag tar. Så att det är midsommar och jag har midsommarstången eller vad? Nej, hallå, det är inte midsommar. Visst är det snart, men det är men... Ska du dansa? Vad kommer näst? Ska du dansa med små grodorna eller? Hallå, kan du gå bort? Som inte du hade varit kreativ hade jag nog gjort en liten bit nu, men... Men hallå, kan du gå bort? Det är bara att fortsätta, ser det ut? Nej, men det kan jag inte, du får gå bort. Jo, vi är frida. Gud, jag orkar, men snälla kan du gå bort, jag vill göra färdigt det här först. Jag föddes på fusk, får jag till.
Nej, inte jag. Jag har inte med i utkällningen. Ja, men gud vad dumt. Så, nu är det dags att gå ner och hugga lite mer. Det är en varg. Nej, det var en terrär. Det är en liten skillnad mellan en varg och terrär. Märker du inte de andra som är här? Va? Märker du inte de andra som är här? Vadå de andra som är här? Ja, men det är ju en annan slö här. En annan en armé här. Men titta där, det är en annan som är här. Märker du inte de här? Men så länge han inte skadar så är han ingen fot. Om vi kastar sånt på honom, då gör vi bara så att han tror att vi är fientliga. Jag kastar inte det. Okej. Okay. Vad är det han kastar? Men gud! Alltså, vad är det med? Han har... Alltså, så är det ju konstigt, eller? Nu ska vi se här... Man vet... Ah, hallå, du träffar ju mig! Men gud, alltså... Jag har kanske inte hört gillat dig. Är han på survivor? Men gud, det är himla fusket, eller? Hila dig gör jag. Om jag fortsätter, för då tror han att jag är på kreativ och då slutar han. Det tror jag inte, som du skadas. Va? Det tror han inte, eftersom du skadas. Är det någon som hjälper? Är det någon som hjälper att döda mig? Ja, men det var, här var ju spännande. En healer och en förstör. Ni samarbetar inte direkt om jag får säga så. Jaha, det här var en mysigt fredagsunderhållning. Vem ska vinna? Den som vill döda eller den som vill rädda en? Grabbar ner det gör han. Okej, hur 17 ska jag nu då? Alltså vad är med... Alltså vad är... Vänta, jag... Kan du... Vänta, jag typar till dig. Nej, spawn! Spawn måste du göra. Ja, hur då? Spawn med så du stavas. Så, nu började en till med det. Alltså gud, de är riktigt uttråkande. Kan du spana och hylla mig, för annars kommer jag typ att dö. Men gud, vad folk är irriterande. Men, gå inte därifrån. Ja, men de är ute efter mig. Om de inte, om men du inte... dör ju. Du, gå inte därifrån, du kommer dö. Ja, det kommer jag ändå. Nej. Inte om jag hylar dig. Okej. Okay. Jag tycker inte... Okej, okay. Vänta.
är domme istället. Så, alltså vad är de männens problem? Jag vet inte, jag sa... Vilken far? TP3 kan han inte nu. Vad säger du? TP till dig kan inte de andra göra nu. Nej. Förutom du eller... Ja, om mig kan man TP till när jag är i Facebook. Ja. Kan du flyga till det stället? För... Jag vet inte vad det är. Oj. Han dog igen. Men ska vi inte spela på någon annan, för det är folk som bråkar hela tiden på det här. Bråkar, den vill ju bråka. Ja, men ska vi inte spela på någon annan då? För de håller på att bråka hela tiden. Ja, men det är bara på ett annat ställe. Men om man ska hålla på så, de kommer ju jaga. Det finns alltid personer i närheten. Men ska vi göra det, Jocke? Ska vi gå till en annan så slipper jag... Nu så håller de inte på. Gör de inte nu? Nej, men om man är på en sån här server så kommer det inte räkna med att ha sitt hus kvar. Är det okej? Men du ska titta vilken... ...fanske är det. Ja. Jag vet inte ens vad jag tänkte göra. Jag glömde av. Men ska vi spela på en annan då? För annars just det, nu kommer jag av. Så fort jag börjar köta. Vadå? 21 minuter, du går upp en rank. Ja. Vadå, en rank? Vad minnas med dig? Ja, vi tänker nu att ut. Va? Okej. Okay. Men ser man inte det? Okej. Är du beredd då? Vad sa du? Vad sa du? Nej, det var inget. Du bör bry dig om. Okej. Ja, ska vi spela på en annan då? Ja. Va, nej. Ja, men. Hur bra? Alltså, ska vi skapa en ny då? Eller ska vi gå in på en av mina? Ja, vi tar den. Ja. Vi ser hur länge den har. Här 24, ja vi kan hålla på lite mer med den. Men... Eller ska jag stänga av den här för den har ändå spelat in i 24 minuter. Kan du. Ja.